Nu går vi vidare i lektionsserien om att mäta brottslighet och vi ska titta mer i detalj på de olika metoderna för att mäta brottslighet. Kriminalstatistik var ju en ganska stor del av de här metoderna, som bland annat består av det här som vi kallar för anmälda brott. Och det är det jag ska prata lite kort om nu. Och det är precis vad det låter som. Det är samtliga händelser som har anmälts och registrerats som brott hos polis, tull och åklagare. Vi kan hitta uppgifter om faktiskt antal brott, det vill säga hur många brott som har anmälts per månad eller per helår. Vi kan titta på det i hela landet eller nedbrutet per mindre regionala indelningar. Vi kan också titta på antal per 100 000 invånare. Det är ju ganska viktigt faktiskt att göra det ibland, för om vi bara tittar på faktiskt antal och inte ta hänsyn till hur många människor det här är utslaget på, så får vi ju kanske en skev bild av vad som händer med brottsligheten. Jag ska prata jättemycket mer om det här med metodkritik, alltså kritik mot de olika metoderna. Det finns massa kritik att ta mot just anmälningsstatistiken. Men en del som man skulle kunna direkt så där kritisera, det är om någon använder faktiskt antal och ta det som en sanning för hur brottsligheten har utvecklats i samhället. På något sätt så här, vi blir mer brottsbenägna. Om det är det man säger, att om det här går upp så säger man, vi blir mer brottsbenägna. Det är inte säkert, för att om vi slår ut det per 100 000 invånare, eftersom vi blir ju fler och fler i landet. Så det är inte säkert att bara för att det faktiska antalet blir högre, så är det inte säkert att det per invånare blir mer problem med brottslighet. Utan antal per 100 000 invånare är ju ofta ett bättre sätt att mäta utveckling av brott över tid än det faktiska antalet. Mer om det kanske vid ett senare tillfälle. Ja, jag har lagt en länk i mitt presentationsmaterial, så har ni tillgång till det. Det kommer ligga massa länkar här i mitt presentationsmaterial. Så har ni tillgång till det så kan ni klicka på det. Men annars så är det superenkelt. Om vi vill plocka fram egen anmälningsstatistik så går vi till bra.se. Bra, för att Brottsförebyggande rådet är så bra. Det här är en superbra sida. Tack så mycket Brottsförebyggande rådet. Det här är en myndighet som jobbar med att plocka fram ett kunskapsunderlag, ett faktabaserat kunskapsunderlag kring brottslighet. Precis det vi håller på med just nu, att mäta brottslighet. Jag ska in i den här sidan massa gånger under den här lektionsserien. Om man trycker på statistik och sen så kriminalstatistik, så får man upp de här olika kategorierna som jag pratar om just nu. Anmälda brott. Ni kommer att märka att mycket av min presentationsmaterial bygger på underlag som kommer ifrån Brottsförebyggande rådet. Till exempel det här diagrammet. Det har jag också plockat in i min presentation här. Jag kommer göra det ibland. Och här kan vi se en generell bild över utvecklingen av antalet anmälda brott över tid. Det vill säga det vi pratade om innan som brottslighetens utveckling över tid helt enkelt. Är man inne i här så kan man hålla muspekaren lite grann och få det lite fiffigt så här, så man ser exakt hur många brott som anmälts vid ett visst år. Det här är ju spännande i sig såklart att se antalet brott totalt, men det är kanske inte alltid det som vi är mest intresserade av, utan ibland kanske vi vill titta mer på specifikt kring ett visst brott. Och då om vi scrollar ner lite grann så kommer vi till tabeller, slutlig statistik. Då är det liksom den slutgiltigt körda statistiken som man har kontrollerat. Där kan vi plocka fram egna tabeller. Egna Excel-ark med massvis med information. Till exempel så kan vi då ta ett år, vi tar 2017 som är det senaste året som vi har slutlig statistik från. Nu när jag spelar in det här 2019, så det är en viss fördröjning på det. Jag ska säga det också, man kan använda den preliminära statistiken. Det har visat sig att den inte skiljer sig väldigt mycket från den slutliga statistiken. Jag brukar ändå använda den här. Och så här ser ni då att man kan dela in landet i olika delar. Men vi tar hela landet och vi väljer visa och laddar ner
ditt urval som Excel-fil. Jag hoppas att det här fungerar nu. Kanske. Under tiden så, som den öppnas på min andra skärm här, hann inte göra så himla mycket. Jo, jag kan säga en annan sak också. Om man vill lära sig mer om de olika kategorierna så kan man ju läsa lite grann på den här sidan. Men det säger inte jättemycket om man ska vara helt ärlig. Men i de sammanfattningar som Brottsförebyggande rådet publicerar om de olika delarna av kriminalstatistiken här, så kan man lära sig väldigt mycket mer. Sammanfattning anmälda brott 2017 till exempel. Fantastisk källa till kunskap. Ibland lite svårläst. Man får jobba med texten. Slå upp begrepp som man inte kan och så vidare. De brukar vara ganska noga med att ha med begreppsdefinitionslistor. Nu ska vi se. Ja. Som vanligt när ni läser en text, börja med innehållsförteckningen. Se lite vad det är ni kan tänkas vara ute efter. Är det så att ni vill ha en beskrivning av statistiken, det vill säga lära er mer om statistiken? För som jag sa inledningsvis är det här bara en kort kurs. Vill man lära sig mer så kan man läsa sig till väldigt mycket mer här. Men man kan ju också börja någonstans i någon huvudresultat för de olika åren. Under 2017 anmäldes cirka ungefär 1,5 miljon brott, vilket är 4710 fler anmälda brott jämfört med året innan. Det var inte så stor procentuell förändring som vi kan se här. Ja, man kan läsa sig till en väldig massa saker. Jättespännande, gör det. Och som sagt, ta tillfället i akt också att lära er mer om de olika brottskategorierna och hur statistiken ska tolkas. Det kan man också läsa om här. Vad finns det för saker att tänka på när man tolkar statistik? Att man inte blir lurad. Nu har den här kommit upp här. Så. Undrar om ni ser någonting när det ser ut så här. Vi får hoppas det. Vi har samtliga brott för de olika månaderna. Januari 119 000. Det kan vara spännande att titta på. Är det någon skillnad mellan olika månader? Vi har ett tak på 134 000 i maj någonstans här. 134 000 i oktober. Och 130 000 i november. Det är inte jättestor skillnad mellan månaderna. Hade man ju kunnat undersöka lite om det ser likadant ut varje år. Varför är det så låga siffror i februari jämfört med i maj till exempel? Så kan man ju diskutera den frågan lite grann. Om man... Vi har hela året här 1,514,902 året 2017. Det är då det där faktiska antalet. Här ute har vi antal brott per 100 000 invånare. 15,062. Det är då all brottslighet. Och vill man då studera det här över tid så plockar man fram en sån här Excel-fil för varje år. Så ni såg ju där i rullistan man kunde plocka fram för 2016-15. Kanske man går tillbaka 10 år i tiden och så kan man plutta in de här siffrorna i en tabell eller i ett diagram för att se utvecklingen. Man kan ju också här titta på väldigt mycket information om de olika brotten. Jag ska säga att den här vänsterkolumnen här, den är uppdelad på samma sätt som brottskatalogen i brottsbalk, det vill säga andra avdelningen i brottsbalk, som ju börjar på tredje kapitlet. Och är det så att man vill ha information om ett visst brott och den här filen är liksom gigantisk, som ni ser här, superduper duper många rader, det kanske är svårt att scrolla sig här för att hitta det brottet. Om man då letar efter brottet först i brottsbalk istället och hittar att brottet finns i fjärde kapitlet, tredje paragrafen, ja, då har vi lättare sen att hitta det här också. För att här började på tredje kapitlet och sen så liksom kommer fjärde kapitlet efter tredje kapitlet. Tredje kapitlet innehåller supermycket information. Oj, nu kom jag för långt, här var femte. Ja, men då vet jag liksom att jag har kommit för långt i alla fall. Så då ska jag scrolla upp lite grann här. Vad har vi? Det här har vi fjärde kapitlet till exempel. Så kan jag hitta massa information. Misshandel är ju ett brott som ofta diskuteras, våldsbrott överhuvudtaget. Här, rad 31 hade jag det i just 2017.
Kan vi titta på hur många misshandelsfall som anmäldes 2017? 84 209, 837 antal per 100 000 invånare. Så här kan man då studera det. Ska vi bara för att visa, liksom, ska vi göra en jämförelse? Visa hur lätt det här är. Om vi går tillbaks till 2010 till exempel, så gör vi samma procedur. Vi laddar ner Excel-filen. Ja, hade vi en frågeställning här? Vi måste ju hela tiden tänka på vad ska vi med den här informationen till som Daniel håller på att pladdra om här. Jo, men om vi har en fråga. Allting börjar ju med en bra fråga. Alla vetenskapliga processer börjar med en bra fråga. Frågan kanske hade varit, hur ser anmälningsstatistiken ut idag vad gäller misshandelsbrott jämfört med år 2010? Till exempel, för att få kanske inte var den bästa frågeställningen, men ni förstår vad jag menar i alla fall. Då kan vi då titta på det här år för år. Nu gör vi bara ett nedslag här 2017 och ett nedslag 2010. Då ska vi se, här har vi det. 2010, det hade vi 87 854 brott, faktiskt antal, vad gäller misshandel inklusive grov. 937 vad gäller antal per 100 000 invånare. Om vi då jämför den siffran med den från 2017 så hade vi 84 209, lite färre antal anmälda misshandelsfall år 2017 jämfört med år 2010. Och ganska markant färre faktiskt antal per 100 000 invånare. Vi har ju blivit fler sedan 2010. Och det är färre brott som anmäls, då borde det ju få ganska stora effekter på det här talet, antal per 100 000 invånare. Och det ser vi att det har fått också. Från någonting på 900 till 837. Ja. Man kan ju lockas att tänka då att det här betyder att antalet misshandelsfall har minskat. Och det kan det ju göra. Det kan betyda det. Men det är inte 100% säkert att det betyder det. Jag skulle säga att det finns oerhört mycket som skulle kunna förklara den här förändringen i anmälningsstatistiken, nedgången i anmälningsstatistiken, annat än att faktiskt brottsligheten har gått ner. Så om vi ska mäta brottslighet, jag kommer till det mot slutet av den här lektionsserien, det här med metodkritik, men jag tar lite grann på varje sån här del också. Om vi ska liksom mäta, om frågeställningen var det här, om frågeställningen är hur har misshandelsbrottet utvecklats över tid från 2010 till 2017? Och vi på något sätt vill få svar på då om det har ökat eller minskat, det faktiska antalet brotten i samhället. Då behöver vi ju Då kan vi göra det med antalet anmälda brott. Men vi måste vara försiktiga med de slutsatser vi drar. Vi måste liksom förstå att det kan finnas andra förklaringsmekanismer än att antalet faktiskt har utvecklats på ett visst sätt. Till exempel, vad gäller anmälda brott så har vi ju det här med mörkertal. Det har ni säkert hört talas om. Alltså att alla brott inte anmäls. Det skulle kunna vara så att fler utsätts för misshandelsbrott idag, fast färre anmäler det. Och det ser inte vi i den här statistiken. Då behöver vi koppla på annan statistik. Längre fram i den här lektionsserien så kommer jag prata om till exempel offerundersökningar, som nationella trygghetsundersökningar, där man ställer frågan till människor, har du utsatts för ett brott? Om vi kombinerar de här två, anmälda brott med antalet som säger sig ha blivit utsatta för brottet misshandel, då kanske vi får en bättre bild. Och så kanske vi plockar på något annat där, lagföringsstatistik eller vad som helst. Alltså, ju mer statistik vi kombinerar på något sätt, desto bättre underlag har vi för att dra en slutsats. Men hur vi än gör så kommer det alltid finnas svagheter med de här metoderna. Med det sagt så ska jag inte säga att det här är dåliga metoder. Det är bra metoder och framförallt är det ofta de metoder vi har att tillgå. Det vill säga att vi har kanske inte så mycket andra metoder att tillgå. Då får vi använda det vi har, men vi måste vara försiktiga med de slutsatser vi drar. Och det blev en lång prata om det här med anmälda brott, men jag fick också möjlighet att visa er Brottsförebyggande rådets hemsida. Jag fick visa lite grann hur man själv plockar fram sån här statistik.
Och sen så får ni själva fundera på när ni har plockat fram den här statistiken, hur ska ni presentera den? Får se om jag hinner någonstans längre fram sen visa dig ett exempel på hur man kan presentera statistiken i tabeller eller i diagramform till exempel. Ja, det var anmälda brott.